Hur många skivor ska vi ta? Var det en? Två? En lille snuskesnask. Men en sån här möjlighet kan vi ju inte missa. De bjuder på resan, på mat och på logi. Det är once in a lifetime. När är man med om det? Wow! Är det okej om man tar en tugga? Nu får vi börja umgås igen. Ja. Du och jag, Fredrik Schiller. Ja, han bor ju precis här borta. Jag vet, jag träffar honom ibland. Ja. De tre musketörerna. Återförenade. Nej, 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 nej! Marielle! Du får inte, du kan inte trycka på, du ska inte trycka på den knappen, du ska trycka på den bredvid. Den är lite speciell den där senapen, den är hemgjord. Det är mammas recept. Du ska inte äta mer än den där nu, tror jag. Inte? Nej. Man skulle inte kunna få låna den där? Ja, det är bara att säga till, självklart. Okej, till. Inte den röda! Nu står det gåva här. Kom, vi får fixa det. Jag är inte arg på dig, jag är på systemet. Du får hälsa mamma att hon får se över det där receptet, för att det här var inte bra. Det var inte bra. Du, är en gasolvärmare du har här? Ja, precis. Kan låna den? Ja, vi har också gäster ikväll, så vi ska äta ute. Behöver den här då. Okay. Alltså den här oskuldsfulla varelsen har aldrig blivit utsatt för ett skattetryck. Hon vet inte vad det innebär med att ens pengar går till någonting annat än det som man själv vill att det ska gå till. Har du bajsblöja och bröd i samma... Det har kommit bajs på brödet. Vad menar du? Det där är bara... Den skulle jag gärna vilja låna. Lövblås i maj, skulle inte tro det. Vad är det för löv då? Ja, jag har fjolårslöv, nämligen. Jag är jätteledsen, men hon är skyldig oss 22 kronor här. Vad vill att vi ska göra? Gå härifrån? Ja. Ska ni inte ha en tredje knapp också? Skjut mig i huvudet. Och vi har han inte, förlåt. Du ser mig äta en bajsmacka och du säger ingenting. Vänta, jag har en grej till dig. Här ser du. Den här är perfekt för dig. Det är en sån här du ska ha. Så har ni gamla jävla fiskrätta! Jag vill ha lövblåsen! Aldrig i livet! Aldrig! Jag står och förtär skit. Och du håller käften. Jag står och pratar om smaken. Om hur annorlunda och pikant den är. Ove, hörru. Ove. Vad tycker du om den här då? Jo.